Jag har bara bilden som står som tryck på vad jag ska göra nu. Och nu är det en rosa text där och bilden får ändras till svart. Så vi måste ändra det. Och det gör man att markera bilden som jag redan gjort. Sen går man in på bildverktyg, format. Sen så kommer man på färg. Och så finns det en här som visar helt svart vid. Den. Sen kan man förstora bilden eftersom att den är så stor som den är här. Den var på tröjan då också. Så sen kan man flytta den. Sen kan man göra den lite större tror jag. I början. Så lägger man in den här då. Eller den vid där toppen. Skriver ut två stycken och det har vi gjort nu. Vi håller dem med häftmassa för att de ska sitta på varandra ordentligt så det blir starkare. Är det inte så? Så sitter de på ordentligt på varandra. Nu ska jag rent ramen med avfettningsmedel och det är den här då. Det här är ramen. Häller man på lite. Av allt diskmedel utan att röra på men så det blir massa fingeravtryck och sånt. Okej, så nu ska jag torka rommen så då använder jag denna fönen. Ja. Nu ska jag lägga på ett skikt av fotoemulsion. Och det är det här då. Som jag ska lägga på i denna. Får öppna den. Ska öppna den nu. Nu ska det på ramen. Okej, så nu har ramen torkat. Ja. Okej, nu ska jag lägga trycket på ramen och jag lägger det spegelvänt. Så här. Och sen ska jag det på lampan. Så nu lägger jag den under lampan. Sen ska jag bara sätta på en glasskiva över och så. Så. Nu ska ramen belysas i 15 minuter. Så nu har den belyst i 15 minuter. Så nu ska jag fiska bort fotoemulsionen i ljummet vatten.
som trycket är framme och nu ska den bara torka och sen är det redo att tryckas. Okej, nu är trycket färdigt och tröjan är här. Och för att jag ska skydda tröjan så den inte kommer färg på ryggen då så måste jag sätta in en tidning emellan. Den här. Du kan stoppa så länge. Okej, nu har jag lagt tidningen mellan tröjan här. Så nu lägger jag den på här så den ska komma nattfärg på duken heller. Så jag kan skada bordet då. Här, på tröjan då. Ska jag trycka där. Sen ska jag ta svart färg på. Fäller jag där på sidan då. Så, och så drar jag tillbaka också. Och en sista gång. Så. Så, nu ska jag se på resultatet. Nu tryckte jag ramen i ratten för att den ska all färg ska försvinna bra. Så blir detta resultatet av trycket på tröjan. Och som ni kan se så är trycket inte helt perfekt. Och det är för att först och främst skulle jag ha provtrycket detta på en vanlig tygbit först. Och det gjorde jag inte nu. Så nu var ramen i lite dåligt skick. Så därför är det viktigt att man gör det till nästa gång då. Ja.